Problemet man kan stöta på när man paginerar i Word är att man vill att sidnumreringen ska börja en bit in i texten. Och då måste man dela upp texten i flera avsnitt. Så att det första du ska göra är att sätta markören överst på den sida som du vill ha som sida nummer 1. Och därefter göra en avsnittsbrytning. Den hittar du här uppe på sidlayout och brytningar. Och så väljer du det alternativ som heter nästa sida. Nu har du delat upp texten i två avsnitt. Och du fortsätter med att gå in i sidfoten på första sidan. Och det gör du genom att dubbelklicka allra längst ner på den sidan. Här ser vi nu att vi är inne i avsnitt 2. Och innan du infogar sidnummer här måste du bocka ur den här rutan som heter annorlunda första sida, eftersom vi inte vill ha en sidfot med ett unikt innehåll här, utan alla sidfötter i avsnitt 2 ska vara ha samma innehåll. Så vi börjar med att klicka ur den och sen måste du också ta bort den här länken till föregående avsnitt. Och nu kan du då infoga ditt sidnummer. Det gör du också här uppe på sidnummer. I detta fallet så vill jag ha sidnumret nederst på sidan och till höger. Nu får vi en sidnumrering som börjar på sidan 3. Men eftersom vi vill ha sida nummer 1 här så går vi in på sidnummer igen och väljer formatera sidnummer. Klickar sedan i börja med och nummer 1. Då får vi sida 1 där vi vill ha den. Och resterande sidor följer en korrekt sidnumrering. Har du sedan en text som har bilagor så ska dessa inte vara sidnumrerade. Utan då måste du upprepa samma procedur här. Du ställer dig överst på den sidan, går in i sidlayout, brytningar och gör en avsnittsbrytning. Och då ser du här att sidnumreringen börjar om. Och om vi går in i sidfoten så har vi ett avsnitt 3 här nu. Men innan vi kan ta bort sidnumreringen här så måste vi bryta den här länken till föregående. Annars tar vi bort sidnumreringen i hela dokumentet. När vi har tagit bort länken till föregående så kan vi bara markera sidnumret här och trycka på delete. Om du har en innehållsförteckning till din text och du har använt dig av formatmallar så måste du också gå in och uppdatera sidnumren i innehållsförteckningen eftersom de har ändrat sig. Du dubbelklickar på själva innehållsförteckningen och väljer uppdatera tabell här uppe. Uppdatera endast sidnummer. Så får du en korrekt sidnumrering i även innehållsförteckningen.